Det är hon som har gammalt kök. Nästan har jag arkivet fullt med andra grejer. Tage Gustafsson. Det var inte Karl-Erik hans bror. Nej, jo då. Det var det. Det var ju sju bröder. Det var det Gustav. Han var universitetskandidat. Det var någon nära som hade fått sju flickor. Tor Svensson. Va? Tor Svensson, han hade ju sju flickor. Ja, utan det. Ja. Det är det. Och det tar vi upp på ingången i Rottetown. Ja, det var som skötte mycket i Rottna på den tiden. Har ni skrivit på era namn? Jag klippades ner sedan till. Hon är van med att skriva på. Hon skriver på varje gång. När gjorde du det? Ja, oja, gjorde jag. Hon är ju med på. Den gamla konsten då, det var ju ner till skyttet. Ja, dit har vi inte kommit ännu. För sen så rev de den. Och här är ju, men här är ju där Annika bor. Hon bor väl i andra eller tredje. Annika Alexandersson. Jo, men Annika som är här på, som har stickträffen. Ja, visst. Hon bor ju i, och det är andra eller tredje kan jag inte svara på. Det är ju lite utbyggt nu ju, men det är, vad fasen var det de kallades för? Det var ju sådana här LB-hus. Och då, där har du ju, där är ju marken fast den är inte byggd. Och där är kamelen som vi kallade det för. Jag måste nästan ta på mig glasögonen för att jag ska se. Så där flyttade vi in 1960 i mitten på kamelen. Kan ni tänka er? Men där är, där är ju macken. Ja, där är han. Han är byggd där. Du hittar den med. Ja, men deras hus är ju inte byggt. Nej. Ett. Nej. Det finns inget där. Nej. De bor ju vägen. Man gick vägen då. Jaså, där ni bor. Det är inte det där huset. Nej, där finns det inte med. Nej. Det har inte byggt där. Där är ju Lidingehem. Ja. Och det är ju det Blomqvist som vi säger då. Och sen är det ju Enas. Och här är ju... Ja, det var nästan bättre att du ser på de andra i den permen där.